Det är bra. Jag gillar din tröja med. Du måste förtjäna tillbaka den, så du vet. Ja, men skämmer ut mig då, du får det. Svär. Men annars, du måste förtjäna tillbaka den. Den är på lån, man. På lån, ja. Men den kan bli permanent om jag levererar ibland. Bara så du vet. Det krävs, vet du vad det krävs? Nej. Det krävs 3 fina mål. Det är inte mål det handlar om tunnlar. Eller 3 fina känsliga framspelningar. Exakt. Poäng. Poäng, känsla. Bytte språk, alla fick i sin mun. Tog hem alla priser som folket röstar på i Grammys. Händer något skumt, fuck det alla vet. I takten i alla fall, de hör på låtar som livstid. De känner snacket, de ser personer. En riktig känner en riktig bro. En riktig känner en riktig. Riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. Jag svär det på riktigt bro. En riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. Jag svär det på riktigt. Ey bro, du känner mig. Du vet bro, vad händer ey? Du vet när man show sen fuck you när någon vänder sig. I orten de kör rakt i ryggen bro. Hela saken blir fittig. Men jag svär på allt vart än jag går bro. En riktig känner en riktig bro. En riktig känner en riktig. Vi har växt upp, gjort samma saker bro. Jagar para bara driftish. Sen 7 av mina de gittish. Nu några ute, någon sitter. Det är lut om Gud vill han kommer ut. Min broder satt för någon ibne. Snackar flydde lampor någon timme. Fuck han nu, jag tänker bara business. På äventyr med min Kardash. Det är bara para. Samla upp, försöka öppna ett bankfack. Ingen kort, ingen lägg. Men Sven, ni vet om jag är. Jag står i min port mot en vägg och jag är det jag så jag är. Bröder de blir ovänner. Sen de blir bröder igen. De åker söder norr tillbaks till söder om söder igen. Kunder återkommer alltid slut. De behöver igen. Åker in i orten vänster höger sen höger igen. Sanning, aldrig var på någon falskhet. Vad än de här rapparna kan. Svär på allt att jag kan det. I bilen pumpar min bambi. För bror, jag har aldrig haft någon tid. Men det är klass när jag kom. Folk säger det är knas när han kom. Bror jag kom in, bytte språk. Alla fick i sin mun. Tog hem alla priser som folket röstar på i Grammys. Händer något skumt, fuck det alla vet. I takten i alla fall, de hör på låtar som livstid. De känner snacket, de ser personer. En riktig känner en riktig bro. En riktig känner en riktig. Riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. Jag svär det på riktigt bro. En riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. En riktig känner en riktig. Jag svär det på riktigt. Franco, hur kändes det idag? Många missade lägen. Det var jobbigt va? Ja, annars hade det varit... Det här var en 10-3 match. Du borde fucking vunnit. Annars var det kul att spela. Ja, det var inte okej. Spelade ni bra eller? Berätta lite om matchen. Faktiskt, det var första matchen. Det var helt okej faktiskt. Vi rullade ut dem som fan, men... Vad snackar du om då? Tjena, vad heter du? Efrem Almayo, nummer 10. Okej. Offensiv mittfältare i Tensta FC. Ja, du hade en riktigt bra match idag. 2 assist och en halv assist till Stockholm. Helt okej skulle jag säga. Lite för mycket tabbar. Ja. Det är en ordentlig tabbe så att de gör mål. Men det är okej, vi hämtar oss nästa match. Men ni kände att ni var bättre laget idag, spelförande? Absolut, det var mycket bättre spelförande, förtjänade vinst. Vi kommer till nästa match. Hur ser framtiden ut? Nu måste jag gå, tack. Okej. Vad säger du? Vad tycker du om matchen då? Jag tyckte det var hyfsat bra match. Vi rullade helt okej. Med tanke på att det var första match och så tycker jag vi förtjänar en prisning. Eller en klapp på axeln. Vad gör att ni inte vinner den här matchen? Det som gjorde att vi inte vann, som sagt, är att det är första matchen. Vi har inte hunnit lära känna varandra så bra på plan. Och ja, jag skulle nog säga att det är det va? Okay. Men vi kommer tillbaka till nästa match och vinner. Till era fans där ute. Mike då, är du nöjd med matchen? Ja, helt okej. Gjorde en balja idag också, just det förresten. Det är klart. Har vi glömt bort? Thomas, vad gäller det? Jag kan ta en dricka. Snygg balja Mike.
Tog en snabb revansch där walla. Det kommer med. Jag fick en kick walla när du gjorde just det. Jag tyckte... Ja. Det blev en förlust men det kändes som en vinst trots allt. Ja, laget det kändes bra personligen. Det känns som att vi behöver ut och träna avslut och springa några... väldigt många varv. Var det det som fattades idag? Avsluten eller målen? Det var nog, jag tror det var fysiskt, det var inte där och det syntes på avsluten. Det är väl min beräkning va? Man blev lite trött på slutet. Ja, från början var man kanske trött. Ja, pingislungor. Det var lamt. Du kom hem ganska sent igår också har jag hört. Ja, det var så sent att det blev tidigt. Så sent var det. Nej, vad tyckte du om spelet då? Spelet, det såg ju stundstals bra ut och så. Kanske måste behålla lugnet lite mer och... Det är väl det som kommer med tiden efter det. Första matchen trots allt. Vi ska lära känna varandra, folk ska kunna varandras löpningar, tänk och sånt. Jag tycker faktiskt att ni gjorde en riktigt bra match. Ni hade minst en 8-10 lägen som... Så det ska ju... Så att jag tycker det ser lovande ut. Vad tycker du? Ser Jo, jag tycker det ser lovande ut. Det var första träningsmatch. Jag tycker bara vi ska planera in några fler träningsmatcher nu. Jävligt många fler innan match. Innan premiären, den är snart i och för sig. Ja. Inne kanske 2 matcher till. 3 kanske nu. Jag svär, på riktigt. 3. På riktigt. Aladdin. Kanske Matchens lirare kanske. En kandidat. kandidat till matchens lirare. Det är Lovina va? Fanns en boll som kom till bröstet som en sten. Hur kändes det då? Hur kändes det då? Nyss, vi kom nyss från match. Vi torskade 3-2. Martin och Mike. Nej, det är ljus bakifrån därför.